Okej. Men då, vi åker dit och så börjar vi att göra en US där, så får vi av oss. Ja, bra. Mm, hej. Vi fick ett eventuellt dödsfall. Vi vet inte det. Det är en sjuk kvinna som inte har varit, fått någon kontakt med de sista dagarna. Hon har ingen anhörig i närheten, men någon granne som varit där och tittat också. Det är post i brevlådan. Så vi börjar med att titta om vi... hur det står till att göra en bedömning. Så vi kallar på en låsmedel i så fall och gå in. 19-19-19. Om det skulle vara aktuellt. Och med att åka upp till Mölnbycke. Var det en äldre kvinna eller? Ja. Lägenhetsundersökningar, det är ju något ganska vanligt. Jag kan tippa på att jag åker 6-7 gånger. Kanske 10-tal, lite varierande per år. Ibland är det en lägenhetsundersökning, man vet aldrig vad som väntar. Det är, man ringer på klockan och det är någon hemma som öppnar. Eller att de kommer hem precis när man ska ut och börja söka efter dem. Ibland är det folk som har dött i sängen eller i bostaden av naturliga orsaker. Så var väl innan som hade anmält att hon inte hade hört av sig då? Ja. Vi ser. Nu har det släckts hela tiden. Luktar lite. Ja. Du får hämta lite en låsmedel och kan ropa upp. Jag ska kolla med hyresvärden. Kolla med fastighetsägaren först då. Jag ska se om det står någonting där nere så kanske vi kan lösa det smidigare. Men det verkar ju faktiskt vara en död människa där inne. Ja. Det här verkar vara ett utfall. Vi känner det direkt när man jobbar. Så är det på speciell söt doft. Nej, det var ingen som borde komma fram på det. Men då får vi kalla på en låsmed. Man hoppas ju alltid att det inte ska vara för att de ska vara vid liv. Och det är ju det man önskar. Att, det är ju alltid tråkigt när man får gå kanske och lämna dödsbud. Det värsta det är ju när det är yngre människor som man ska meddela föräldrar, tycker jag. Både om det nu är trafikolyckor, mord eller självmord eller vad det är för någonting som har hänt, så är det... Man kan känna igen sig själv, jag har själv två barn, så det är lätt att man tar till sig det mer när man kan leva sig in i situationen. Den här väskan har vi alltid med oss när det finns misstanke om avliden person av någon anledning. Och i denna väskan då så har vi, det kan vara viss odör i samband med ett dödsfall. Så då har vi mask här och det finns vissa grejer man kan ta här. Under näsan då, för det, man kan lätt bli illamående. Sen har vi band här. Ringer till begravningstjänst då, om man påträffar en avliden. Sätter på band, tar av ringar och alla smycken då. Och sen så konstateras ju dödsfallet av läkare då, inne på Sahlgrenska de passerade. Eller inne på rättsmedicin. Det är lite olika beroende på de... Hinner med, va? Så, nu så. Det har nu gått en stund och med hjälp av en låsmed har Claes och Kristina till slut lyckats ta sig in i lägenheten. Oj då. Tragiskt. Katten och stackaren. Jag ska se här om vi kan ge lite vatten till att börja med. Den är väl ganska törstig. Jag ringer till LKC och beställer begravningstjänst. Ja. Jag tycker nu då att det är inget som berör mig så mycket. Det som kan beröra mig mer, det är ju när det är ett barn med i bilden som har avlidit. Det är väldigt tungt. Men det är klart att i början tyckte man ju det var obehagligt. Visst gjorde man det. Det kommer jag ihåg. Mina första dödsfall man var på. Då hade man många funderingar, men inte längre så. Man har jobbat några år och jag tycker inte det är... Någonting som jag tar väldigt illa vid mig, utan det ska bara göras. Okej, här har du dina papper då. Mm. Så ringer jag till Sahlgrenska om en timme drygt. Ja, ja. Gör det. Jättebra. Så får du namnet. Mm. Mm. Tack ska ni ha. Ja, hej då. Nej, precis.
Det här fallet, det gör vi bedömningen att det är ett naturligt dödsorsak. Ingenting tyder på någonting annat. En ensamstående kvinna, dörren låst med sjuktillhållare låst från insidan och en historik med en sjukdomsbild. Det finns ingenting som tyder på något brott. I en sportaffär på Frölunda torg har en väktare tagit en kvinna som försöker lämna butiken med ett par byxor som hon inte har betalat för. Klas och Kristina är på väg till butiken för att förhöra kvinnan eftersom alla misstänkta snatterier numera polisanmäls. Du delges misstanke om snatteri och du har rätt till en försvarare om det blir att vi får förhandla en tingsrättsförhandling då. Vill du ha försvarare i så fall? Kan du svara på de frågorna? Kan du svara på de frågorna som jag pratar med dig nu? Du får försöka nu och ta ett djupt andetag och så vi får reda ut detta. Vi kan ju inte lagföra dig för ett straff om du sitter här och nekar. Det måste ju gå riktigt till, det måste du förstå. Jag kommer köra precis... Nej. Men du får ju förstå att polisen är på platsen eftersom du har haft ett par byxor i din påse och du har gått ut genom butiken och larmet har gått. Då förstår du ju att polisen kommer till platsen. Mm. Och du säger då att du har ingen aning om hur byxorna har kommit i din påse som du var med dig. Det kan ju inte vara någon annan som har lagt byxorna i din påse. Och så här, va? Tänk på det, nu kanske du har gjort en dum grej. Då ska du försöka stå för det också, tycker jag. Men du får gärna förneka detta snatteriet. Men vi får kolla upp dig, vem du är i alla fall. Jag har alltid den grundtanken att du blir bemött så som du bemöter andra. Och jag försöker kanske att vara mig själv. Ibland går inte det alla gånger. Då måste man ha en viss pondus, som man säger, va? Men till gemene man så finns det ingen anledning att ha någon i den meningen yrkesroll och på något sätt, utan prata med folk som du pratar med vem som helst så brukar det lösa sig. Är du sjuklig på något sätt eller? Har du någon sjukdom? Eller är det någon sorts lite ångest? Nervositet och ångest. Är det jobbigt för det här att vi polisen är där? Panikångest lite grann eller? Som sagt, det som har framkommit är det som jag har sagt till dig. Anmälan och det du säger i förhöret, det kommer vi skicka vidare nu till åklagaren. Och så får vi se vad det blir av detta. Hon har passerat kassan med en plastpåse med lite kläder i. Bland annat har byxor som hon säger sig inte ha köpt. Så att larmet går någon genom larmbågarna. Det är ganska osannolikt att det är någon annan kund som går och plockar ner ett par byxor och stoppar i någon kunds påse. Men hon har ju... Vi ska ju väga för och emot här, så att hon berättar sin historia och så vad butikskontrollanten eller vittnet då har sett för någonting. Och när de förnekar så går det ju till rätten sen då. Och där får man, då får hon berätta sin version igen och ha de uppgifterna som finns. Och sen så får det bli då antingen blir hon dömd eller friad. I blåljus. Sätt dig där. Ja, kan du sätta dig där? Nu blev det fel ändå. Och hoppa från andra våningen? Hoppa från andra våningen, nej. Andra våningen. Mm. Tror du att jag glömmer så snygg man? Nej. Nej, just det. Man får vara snäll mot sina kollegor, vet du. Vi åker ju på blåljus och vi vet inte vad som har hänt. Men när vi träffar på den här kvinnan så känner man att det här får vi undersöka lite vad det är exakt som har hänt. Har hon bara ramlat eller vill hon ha dit polisen? Och ge liksom många komplimanger om man säger så. Man vet ju inte. Hon var ju väldigt fascinerad av min kollega där på platsen. Och man får ta det. Det var en ganska kul grej idag faktiskt. Hon gav oss mycket beröm och det är kul att få ibland. Ja, men jävlar vilken polis du har det. Och Barbro kan vad har du för postnummer? Förlåt, ja. Kan du det? Det kan du inte. Ja, fyra. Ja, det är nog bättre att männen flyttar lite på sig här, tror jag, va? 4-3-4-6. 4-3-4-6. Ja, han kände tummen också. Ja, okej, du har träffat på han tidigare. Okej. Säg det till honom. Mm, jag ska göra det sen. Vet du vad han sa till mig? Hon var ju häst. Mm. Men bara jag får namnet på han som har puttat ner dig i gräset och slagit dig. Det är inte säkert att det är han som har gjort det. Det är inte säkert att det är han som har gjort det. Nej, okej. Han försvann med mina pengar. Och... Ja, fast pengarna har du nu i plånboken, va? Ja, det hoppas jag. Ja, det är klart. Mm. Gör nu så att du hjälper Kristina här så vi får uppgift. Kristina, jo, men jag kan... Ja. Gick ifrån Mölndalsbro. Ja, okej. Okay. Han ledde en cykel. Ja. Plötsligt så låg jag i gräsmattan där. Ja. Nedslagen. Mm.
Vet du om som har slagit dig eller? Nej, jag tror inte att han gör så. Nej, så du vet inte vem gärningsmannen är om man säger. Du vet inte vem som slog dig. Jag får skriva det du säger, vet du. Det kanske är så att... Nej. Hade ni druckit lite sprit och så där borta i Mundalsbro då, eller? Det var det. Jag vill inte hända så var det så här att hon sökte i kontakt med oss på grund av att hon ville helt enkelt prata med polismän. Är det någon misshandel i taget? Nej, hon har blivit nedportad i gräset. Hon kan inte uppge gärningsmannen. Hon vet inte vem det är. Kan hon ramla? Det här har ju hänt för en och en halv timme sen. Kan hon ramla? Det vet jag inte. Kan vara så, alltså. Jag vet inte. Men eftersom hon säger att det bara small till och så får vi ta det som en misshandel. Ja, så är det. Vi kör hem i alla fall till här borta då? Vid Bifrost. Bifrostgatan, ja det är vi. Ja, det gör vi. Sen så får vi nästan åka och handla mat. Ja, det är bra det.